Sverige har idag närmare en halv miljon uteliggare. Spillror utan bostad, som sover bland soporna, äter avfall. Människor som lever i djupaste sociala misär. Vi har fått möjlighet att prata med en av dem. Får jag fråga, hur fördriver man tiden så här på samhällets botten? Ja, man ligger och skaver mest. Funderar. Konsumtionsavtalet med fyran, hur blir det med det? Ska Handelsbanken göra ny emission eller ska de stärka upp sin B-aktie? Sånt. Ja, det är mörker. Kierkegaard är död. Wittgenstein, hela den polära evolutionsteorin är i gungning. Polära? Ja, alltså. Kein lebendig ist eins. Immer ist eins Spieles, som Goethe skrev. Ja, jag tror att vi får släppa in lite reklam här. Ja, det är riktigt. T-röd. För dig som tänkt klart.